Vi ser tillbaka på ett spännande och händelserikt 2017 för Vaggeryds kommun, där jag har fått vara med under de sista 5 månaderna. Och du har varit med hela året, Gert. Jag har varit med hela året på denna spännande och fantastiska resa som vi har gjort i 2017 med hög tillväxt. Vi är många som bor i vår kommun nu. Vi räknade med på morgonen, då var vi 13 803 invånare. Visst är det fantastiskt, Annika? Fantastiskt, det trodde vi inte vi skulle vara redan. Nej, och det är väl tack vare att vi har många företag som går som tåget, låg arbetslöshet. Mm. Vi säljer tomter, vi säljer mark, vi planerar för nya tomter och för ny mark. Så det är full rulle. Men nu är det väl snart julen då? Mm, det är det, och jag vill också berätta att vi under hösten har haft förmånen att besöka många av våra verksamheter inom skola, omsorg, kultur och fritid. Och vi har mött väldigt mycket kompetens, engagemang, stolta medarbetare som betyder väldigt mycket för Vaggeryds kommun. Och det har också betytt mycket för mig som ny kommundirektör att få tillfälle att besöka verksamheterna på plats. Ja, och jag har fått vara med på samma spännande resa. Sen har vi också mött många engagerade kommuninvånare. Vi har ju haft lite det här med medborgardialog och vi har haft andra spännande möten och fått mycket bra synpunkter. Och sen har vi alla andra politiker som också har varit väldigt engagerade. Så det har varit en engagerad kommun nu 2017, men nu är det väl ändå lite julledigt på gång, Annika? Eller hur? Det är det, och jag och Gert, vi vill passa på att önska alla som bor, verkar, lever, vistas i vår kommun en riktigt god jul. Samma sak jag vill önska också alla som bor, lever och verkar i vår kommun. En riktigt god jul och ett gott nytt år. Sen tänker jag en liten tanke, för alla är ju inte riktigt jullediga. Vi har ju ett gäng kvar som ska skotta lite snö kanske. Och de som ska jobba inom vården och inom andra verksamheter. Men jag hoppas också att de får lite julledigt mellan varven. Mm. Och nu ser vi fram emot ett lika spännande 2018. Det blir spännande. Hoppas ni vill följa med oss i denna spännande resa.